var det ljus. Och det blev glödlampa. Hej och välkommen till dagens lektion. Mitt namn är Simon Dahlqvist och jag är teknik- och fysiklärare här på Borås kristna skola. Idag så ska vi lära oss om lampor. Och vi ska gå igenom de tre vanligaste typerna av lampor. När du vaknade i morse och det var mörkt ute så tände du troligtvis en lampa. Ett ljus eller någon annan form av belysning. Varför då? Jo, för vi vill ju kunna se och vi vill kunna se i mörkret. Och det här har människan velat under väldigt lång tid. Men fram till 1800-talet så fanns i princip bara eld som du kunde använda. Du kunde använda ljus och vax, stöpta ljus i vax. Och det var det som man hade i hemmen. Men på 1800-talet kom man på den här briljanta idén om glödlampan. Så vi ska prata lite om den. Sen ska vi beröra hur lysrör fungerar, som är den andra typen och också det som vi använder i stora delar av skolan för att lysa upp klassrummen. Och slutligen LED. Vad LED är för någonting och hur det funkar. Yes. Det har ju inte alltid varit så att man bara släcker och tänder. Men i modern tid så har det ju blivit så att när vi ser en strömbrytare så vet vi att vi kan tända i ett rum. Och det häftiga med den här glödlampan som ni ser framför er, det är faktiskt att den gjordes på slutet av 1800-talet och sattes upp 1901. Och 1901 fram tills idag 2023 i november månad så har den här glödlampan fortfarande lyst. Och den finns i USA utanför en brandstation i Kalifornien. Glödlamporna på den tiden gjordes för att hålla, till skillnad från idag. Idag och under många år så har glödlampor gjorts och stora businessmen har anställt forskare som har tagit fram en glödtråd som ska gå sönder efter x antal timmar. Så att det inte blir evighetsmaskiner utan att det till slut ska gå sönder, för det här är en business. Och människor vill tjäna pengar. Men de första glödlamporna var väldigt, väldigt, väldigt tåliga. Och vi ska förklara lite idag hur det är så, eller hur de fungerar. Varför ger de ifrån sig ljus? Och hur kommer det sig att de är så användbara? Och förvandlade vårt sätt att leva så otroligt kopiöst. I slutet av lektionen så kommer vi ha 3 stycken frågor som ni får svara på. Och skicka in mail till mig för att jag ska se att ni har gjort och sett den här lektionen. Okej. Vi ska börja med en bild som förklarar det här med glödlampan ganska tydligt. Det här är de olika bitarna av glödlampan. Vi ser att det finns en del som är metall här. Metall är ett ämne som leder ström väldigt bra. Här har vi glas och det är därför det kan vara farligt med glödlampor, för om du råkar tappa det på marken så kan det gå sönder i 1000 bitar. Går du på det så kan du skada dig väldigt, väldigt mycket, för glas kan vara väldigt farligt. Men det är glas här på grund av att man håller inne en viss typ av gas. Så glaset håller inne gas. Så inne i lampan finns en så kallad halogengas. Det är en gas som inte har, man vill inte ha syre här inne på grund av att det kan göra att metallen rostar och det kan ha sämre effekt på själva själva volfram, metallbiten här som vi kommer till. Så därför har man en gas här inne som inte är syre, så inte vanlig gas. Och ibland, i riktigt gamla, så hade man till och med vakuum. Det var lite svårt för då behövde man ju mycket glas för att hålla uppe. Men man hade så lite av någonting, så lite gas som möjligt. Och det gör också att när en glödlampa
går sönder, så istället för att den exploderar så imploderar den. För att det är så pass lite gas här inne. Det vi ser också, det är att vi har en positiv strömledare här och en negativ strömledare här. Och det som vi ser också är att här emellan så finns det någonting. Och det här är det som kallas glödtråden. Och den är gjord av ett ämne som idag kallar vi, eller förr i tiden så kallar man det tungsten. Och det är för att det är en metall som är mycket tyngre än sten. Men det är faktiskt ett grundämne också som heter volfram. Och det ska stavas med V på svenska, volfram. Och volfram använder man där på grund av att det klarar enormt hög temperatur utan att smälta eller gå sönder. Så det som glödlampan gör här då, det är att vi får en massa elektroner här som kommer in. Och det är det som är ström på sätt och vis, elektroner i flöde. Därför man i de här har metall, ofta koppar, för att leda strömmen snabbt. Och här, det blir nästan som att ja, alla elektroner, de kommer här och så är det som en tratt. Så. En tunn väg för elektronerna att ta sig till andra sidan. Och den här tunga vägen är den här volframtråden. Och man kan ju tänka här att om det här hade varit en busstation eller mitten på Hongkongs gator och det hade gått från en stor väg till en väldigt, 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 väldigt smal väg där bara en person åt gången får plats, så hade det ju blivit ett väldigt högt tryck på den lilla gången och väldigt många personer skyndar sig snabbt igenom den lilla, det lilla utrymmet. Så det blir som en jättesmal väg här, så de försöker ta sig till andra sidan, de här små elektronerna. Och elektroner är ju de som de minusladdade partiklarna som är skal till atomerna. Så det är de som har förflyttats på sig. Och det här gör att det blir enormt hög värme. Och det ger också ifrån sig ljus i form av fotoner. Okej. Det negativa med glödlamporna här märker vi är det här. Vi får ta ganska mycket energi för att det ska bli lite ljus. Och det var det onödiga, att det krävdes för mycket energi, eller det krävs för mycket energi för att det är inte effektivt. Det är liksom, det är knappt 30%, om jag inte missminner mig, som omvandlas till ljus. Resten omvandlas till värme. Så om du nuddar en glödlampa, så blir det väldigt, väldigt varmt. Och det här ville vi förbättra. Nu kommer jag att visa en bild som förklarar alla de här delarna. Och det ser vi här. Nu vill jag att du pausar videon och så ritar du upp det här i ditt häfte. Så, nu när vi är tillbaka så tycker jag att vi har sagt allting som krävs för glödlampan. Glödlampan har alltså en glaskolv, det finns gas här inne som är en halogen gas som vi sa. Glödtråden, ofta gjord i volfram, och så vidare. Det här är bra att använda och känna till, och rent praktiskt så finns det oftast två olika storlekar av glödlampor, de här
De heter nian, gänga. Finns den stora och den lilla. Så när du köper glödlampor till mamma och pappa, se till att du köper rätt storlek. Då, mina vänner, går vi vidare till lysrör. Och lysrör har vi många i skolan, bland annat i vårt arbetsrum, det nya arbetsrummet eller nya grupprummet. Och lysrör är ett helt annat sätt att generera ljus på. På samma sätt så har vi ju en plus- och minuspol. Och vi sänder in elektroner och drar ut elektroner åt andra hållet. Och de finns det på andra sidan också. Alltså är det elenergi, elektricitet, som vi förvandlar till ljusenergi. Men processen i ett sånt här lysrör är att i det här lysröret så finns det precis på samma sätt som glödlampan. Likheterna då är att det finns en glasbehållare. Ett glas som håller inne en gas. Och skillnaden är att här inne, den gasen som finns här inne, så vi kan skriva gas. Där kan ni passa på anteckna glas, menar jag. Glas och så gas. Gasen som finns inuti är den här lampan innehåller kvicksilver. Och kvicksilver är ett grundämne som kan se ut så här. Man upptäckte det, och det är speciellt eftersom det är en metall som har en väldigt, väldigt låg flytpunkt. Eller förlåt, alltså det krävs inte mycket temperatur för att den ska gå från solid till liquid. Och därför så är det väldigt användbart med tanke på att man kan relativt lätt få det här utvunnet i gasform. Och det är det som man stoppar in i de här lysrören. Kvicksilver kan också formas på olika sätt och är känd för det. Låg smältpunkt heter det för övrigt. Och vi ser även att densiteten, för att koppla till densitet i fysiken, så flyter 10 kronan upp på toppen. På samma sätt som olja flyter upp på toppen av vatten. Så den har alltså högre densitet en vanlig metall som används i 10 krona, men har även så pass låg smältpunkt. På grund av att vi har kvicksilver här då, så finns det ju små kvicksilveratomer över hela här på insidan som flyter runt som gas. Och då är det ju så att vi vet ju att metall ofta leder ström väldigt, väldigt bra. Och det är faktiskt så häftigt att de här leder ström så bra, och att när strömmen, när elektriciteten studsar in i kvicksilveratomerna, så sker en reaktion som också skapar ljus. Och elektriciteten då, elenergin, har då omvandlats till ljus. Och det här sättet är lite mer effektivt, skulle jag ändå säga, utifrån min erfarenhet, än att använda glödlampor. Men det finns ett snäpp till. Slutet av den här lektionen kommer vi nu gå igenom lite överkurs. Men jag ska försöka förklara det på ett sätt så att vi alla kan förstå. Och det är det här med LED-lampor. Avslutningsvis vill jag säga att glasrör måste man, på grund av att det finns kvicksilver i, som är en farlig gas att andas in. Och kan, ja, får man för mycket så kan man dö av den. Det är också väldigt farligt med glasrör eftersom det är glas återigen. Och tappar man det så kan det bli mycket glassplitter som man kan skada fötterna på och så vidare. Så akta er och ta det lugnt, och se till att de kommer till miljöstationen så att de kan plockas isär på rätt sätt.
Annars kan det bli väldigt, väldigt miljöfarligt och miljön tar väldigt mycket skada om man skulle kasta ut det här random i miljön. Just eftersom gasen är farlig. Jo, nu ska vi gå in på det här med lysrör och LED. Och LED är, om vi pausar den här lite. LED är ett nytt sätt som man har börjat använda sen mitten på 1900-talet. Eller egentligen närmare 2000-talet. Ett nytt sätt att transformera elektricitet till ljusenergi utan att behöva släppa ut så mycket värme. För tar du på en glödlampa, aj, så blir det varmt. Tar du på ett lysrör, ja, då blir det ganska varmt. Men tar du på en LED-lampa så känner du nästan ingenting. Det är ju LED-lampor i din telefon så att du kan ju sätta på lampan, alltså flashlighten. Och så kan du känna på den, den blir liksom inte varm efter ett tag på samma sätt som glödlampan blir. Och då är LED uppbyggt så här att det finns dioder. Massa små dioder i ett LED-lamprör eller LED-lampor kan ju finnas överallt. Det finns i bilar, det finns i som taklampor. Jag tror att det är LED som vi använder i de vanliga klassrummen och inte lysrör. Hur det funkar då är att vi tillför elektricitet. Vi tillför elektroner på samma sätt. Och elektronerna, de försöker gå över här till den här LED, det här LED-chippet. Och från det här LED-chippet så kommer då ljus ut i form av fotoner. Och för att förklara det här så tänkte jag ta hjälp av den här dioden här. Vi ser att det här är en diod på samma sätt som dioderna som vi har lött med. Vissa av er har gjort lödningsmodeller och vi har använt dioder. Dioder kan lysa. Så vi har elektroner som går in och sen har vi det här chippet, det här LED-chippet. Och i det här chippet så finns det tre stycken lager. Och då är det nästan så att på ena sidan, så när, där de kommer in då, elektronerna, så befinner de sig här. Och det finns liksom väldigt, väldigt mycket. Det blir väldigt mycket när man sätter på ljuset, så blir det väldigt mycket elektroner här. Och de försöker ta sig igenom det här skiktet så att de kan komma till andra sidan. Där det finns ett slags hål där elektronerna vill hoppa och sen så går de vidare. Och när det träffar det här ämnet som är här, och ni får gärna gå till Niklas för att tydliggöra exakt vilka ämnen det här är. Men det är överkurs och det kommer vi inte lära oss idag. När de tar sig över här så boom, så skickas det ut en foton. Och det här gör att det är inget direkt värme som kommer ut, utan det som kommer ut är ljus. Och då kan man ju få det här att komma i olika våglängder, vilket vi vet leder till olika färg, olika slags ljus. Och därför kan olika LED-lampor generera olika typer av ljus. Och den här idén att elektriciteten eller de negativt laddade elektronerna kommer in, de tar sig igenom den här PN junction som är ett ämne och de tar sig till andra sidan och sen går vidare, och när de träffar den här PN junction så hoppar det ut en foton. Det här gör helt enkelt att det blir väldigt, väldigt energieffektivt. Och miljömässigt så tar inte det här, ger inte det här någonting dåligt för miljön, så vitt jag förstår. Utan glödlampor är ineffektiva på grund av att de ger ut så pass mycket värme. Och lysrör är delvis farliga för miljön på grund av att det finns kvicksilver i dem. Så, det var allting som jag tänkte snacka om idag. Och då har vi alltså snackat om glödlampor, lysrör och LED.
Frågan är hur vi då som privatpersoner och individer ska göra för att slösa mindre och sluta slösa så mycket energi som vi gör idag. En stor grej som vi kanske behöver göra är att sluta konsumera så mycket som vi gör. Och det kan vi få hjälp av genom att det vi köper, det ska vi faktiskt använda. Köp inte det som vi inte använder, för det är ganska onödigt att slösa resurser på sådana grejer. Vidare, köp hellre LED-lampor än lysrör och glödlampor. Men det finns ibland som det kan vara bättre med glödlampor och bättre med lysrör. Så se till att ha koll på hur de fungerar och varför de är bra eller dåliga för miljön. Nu vill jag att ni avslutar den här lektionen med att skriva svar på de här tre frågorna. Vad för typ av lampor finns i ditt sovrum? Vad kan du ändra på så att din familj inte slösar så mycket energi på ljus? Och tre, förklara hur de tre olika lamporna fungerar. Maila mig på simon.d@bkskola.se så ses vi i nästa video. Ha det så bra.